Jag har fått lite skit för att jag leder nya Efterlyst. Jag tycker ändå att det är ett viktigt program. Jag tycker att det är viktigt att göra de här efterlysningarna. Att det är viktigt att vi tar dit brottslingar. Så jag tänker faktiskt köra en efterlysning ikväll. Och det är en gammal efterlysning som ligger kvar sedan Hasse Aros tid. Men jag tycker vi kör den. Och sen så fortsätter vi och skojar efter det. Vi efterlyser Mårten Anderssons självinsikt. Har du sett Mårten Anderssons självinsikt? Känner du någon som har sett Mårten Anderssons självinsikt? Ring då 08 702 0090. Okej, nu börjar vi skoja. Vi är här för att hylla Frank Andersson. Alltså denna brottningslegendar som ju tillhör den så kallade gyllene generationen. Det vill säga de atleter som är födda 1956. Och där har vi även Ingemar Stenmark, Björn Borg och Babben Larsson. Yes, sir. Helt sant. Du har ju haft ett tv-program, Babben och Company. Det är nedlagt nu. Vad många inte vet är ju att McDonald's har ett meal nu som heter Babben och Company. Det är alltså då 12 Big Mac, 16 cheeseburgare, 4 liter cola och 9 donuts. I ena påsen. Messiah Hallberg, president. Är det Stockholm Wrestling, heter det? Yeah. Ja. Alltså vad kan vara lägre än att delta i en fejkad idrott? Ja, kanske var den som bokar, de som ska låtsas brottas, jag vet inte. Men när du föddes var din pappa 63 år, stämmer det? Ja. Ja. Jag vet inte om jag har missuppfattat det här. Men är det inte när mamman är gammal som barnet blir efterblivet? Karin da Silva? Ja. Så jävla snygg. Tack. 2006 när du var med i Let's Dance. Alltså... Jag kan säga helt ärligt, du var så snygg då. Jag satt och runkade till dig. Vadå, jag är inte stolt. Jag bara gjorde det. Vad fan, runka till Let's Dance. De klippte så jävla fort så jag kom i ansiktet på Tony Irving. Personligen, jag har aldrig fattat det här med brottning riktigt. Alltså, jag har aldrig fattat det här med brottning. Ligger i de här trikåerna, va? I så jävla sjuka ställningar. Det roliga är att Frank Andersson har antagligen smakat mer gubbpung än Puma Swede. Men Puma, du är inte bara påskådis. Du är modell också. Och det många inte vet, det vill jag säga, är att Pumas anus har i skala 1-1 varit modell för infarten till Norra länken. Kolla Glennis igen. Vad skön han är, Glennis igen. Va? Han bara sitter och skrattar och skrattar. Alltså Glenn, du ska vara glad att du är född i Göteborg. Hade du varit född någon annanstans i Sverige hade du bott på gruppboende nu. Det är intressant. Jag vet inte om du känner till det här, Frank. Men Glenn ville ju att hans son skulle börja med brottning. Men det var så här att Glenn satte lilla Anton i parterre när han var 15 och han står kvar på alla fyra fortfarande. Men Frank, ditt uttryck alltså, klassiska uttryck, kuken ska ha sitt. Det var ett uttryck som verkligen fastnade hos en ung Mårten Andersson. Mårten Anderssons kuk har fått mer stryk än en syrisk flykting vid ungerska gränsen. När Mårten Andersson är utomlands och kommer hem måste hans kuk sitta i karantän i 2 månader. Mårten har slitit ner sin kuk. Den har varit normalstor. Men av allt knullande är den nere på 5 centimeter nu. Mårtens kuk har nötts ner likt inlandsisen polerade ner den bohuslänska graniten. Men nu, över till kvällens huvudperson, Frank Andersson. Men seriöst, Frank, vad är det med ditt tal? När du snackar så får du ICA-Jerry att framstå som en talpedagog. Också intressant med det polisiära här. Frank, du har alltså kört flyktbilen medan dina polare sprängde en bankbox.
Och jag tänkte bara, det här är helt sjukt. Hur fan klarar du teorin? Nej, det var ett stort ära att rosta dig. Jag blev jätteglad när jag blev tillfrågad. Alla dina guld. Och så vill jag också säga ett fantastiskt stort grattis på din 60-årsdag. Tack så jättemycket. Tack så mycket.